Hej Micke. Så här, Helsingeserien's inledning, då har det inte gått något så jättebra för dig. Nej, inte riktigt. Och det tänker du ta igen idag? Ja, jag tänkte försöka med det då. Ja. Kan du berätta vad som har hänt på de här två första? Jaha, inte det inte. Nej, den första, den första hittade du väl på ett par tjejer på sträckan, va? Ja, precis. Ja, vad hände, i Gnarp då? Nej, gick för fort i ett vägbyte. Ja, så jag tränade biceps. Ja, precis. Ja. Skifflarna är värmda och klar nu. Så nu idag här på Eriksnäs på ska jag börja ta igen allting. Så komma i mål tänkte jag i alla fall. Ja, lycka, lycka till. Tack. Varningstriangeln